in här igen. Det är Anna. Nova. Divine. Savannah. Ja, bättre. Bättre. Snyggt. Bergen. Elias. Va? Timbergen. Och så Anna, snyggt. Nu kör vi. Rena skär deluxe. Eller hur? Snyggt. Då åker vi. Rena skär deluxe.
Asavanna, snyggt. Nova, upp med ändan till jag. Divine. Okej, Stimpen. Och där. Sätt dig och kom igen. Savanna. Divine.